Och vi är framme i Kristianstad då, och redo för Eurofinans deltävlingen. Vi ska se om de här vet vart vi är. Hörrni, vart är vi någonstans då? Vi är i Kristianstad. Kristianstad. Och vet ni vad vi ska göra här? Äta mat. Och sen då? Tror jag på padel. Jaha, och vilka spelare vill ni se då? Va? Vilken paddelspelare vill du se? Youngas. Youngas? Vill du också träffa Youngas? Ja, men då kör vi då. Då är det 15. Boys, vi är på plats. Ni är redo för mycket paddel? Ja, riktigt bra paddel, det kan man säga. Var ska vi då? Var ska vi då? Paddel. Va? Jag ser att jag är van här. Jaså du? Lampor. Hur roligt är det att vara här då? Va? Jaha, får hon inte prata? Varför? Jag var dum. Va? De tog med paddahajen. Får hon inte prata för dem? Jag tog på paddahajen. Noah? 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 Ska vi gå vidare och kolla vad som finns med? Ballonger? Vad är det för ballonger? Theo, vem var det du såg förut? Vem såg du? Janda. Vad sa han till dig? Skrattade han? Vad är problemet? Janda är borta! Va? Janda är borta! Janda är borta! Va? En golden point. Chans att bryta till 4-2 då. Studion är igång. Ja. Barre förlorade alltså sin match. Och det var synd. De hade chans att breaka i tredje set 2 gånger. Men förlorade 2 livsviktiga golden points. Då är det svårt. Tyvärr.
Det är så bra att skratta. Så är det inte. Jag är Slingo, då smäller det, va? Ja, alltså det är riktigt bra matcher tycker jag. Ena sidan är Silingo Simon mot Matti Diaz och Medina. Ja. Och sen å andra sidan har vi Pablo som spelar tillsammans med Campagnolo. Och de möter någon Alonso tillsammans med Appelgren. Så bra matcher ändå tycker jag. Simon spelar bra. Simon spelar bra, ja. Kul att se dig. Kul att se dig. Kul att se dig utan benskydden. Ja, för fan. Knäskydd. Sakta men säkert. Jag ska inte ställa mig upp. Då flöjar jag mycket. Snart ser jag dig på banan. Ja, ja. Snart. Tack för. Come on. Tack Simon. Tack. Vilken jävla match. Helt okej. Okay. Den förra var bättre. Den första var bättre. Vi drömmer om en jävla grym final. Ja, jag hoppas. Och Silingo står och bollar med två bollkallar. Ja, det är häftigt att se. Silingo! Vart är ni nu? Gracias. Gracias. Vad är det för språk? Spanska. Spanska, ja. Hörrni, var ska vi nu då? I hotellet. Men kom, vi går in då. Vi går in på Jana. Kom, vi går in till. Mamma. Är det kvar på? Den. Vad gör ni för något? Jojo. Eller jag? Inte ät mojo. Matchboll alltså, matchen. Ja, 40 liter, golden point. Golden point is Jens, to be seen.
där. Här är slut. Theo, vad gjorde Youngest till dig? Vinkade han? Va? Vinkade du tillbaka? Va? Var det roligt att han vinkade till dig? Hur glad är du då? Såg du vad Youngas gjorde till? Ja. Vad gjorde han? Sådär, hårt. Hejdå. Är Youngas bra? Jag är inte med. Ja, vänta. Theo, har Youngas varit bra i den här matchen? Ja. Tror du han vinner? Ja. Vad ska vi säga då? Ska vi klappa händerna när han vinner en boll? Ja. Jag vill ha i den. Mamma, vad jag vill ha i den. Kolla där. Jag vill ha i den. How are you? How do you say how are you in Swedish? Hur mår du? Hur mår du? Good? The hands? Hey, they are very good. What's your name? Nils. With two L's? No. One L? One L. Right, well, don't have to leave here. You're working tomorrow. Just to Mike. Hello. What do you think about the final between you and Silingo? We have still tomorrow the semi-final. Yeah, but I believe in you. Well, we believe also, but well, it's difficult. We wish that we can win tomorrow, but it's every match is very complicated because of the opponent. Of course, no? Of course. The level is very high. But so we wish a good tournament. It's our dream to see that match. Of course, it will be good. So we're looking really forward to it. Tomorrow they told me the stadium is going to be nearly full. Oh, so that's good. We wish that we have a lot of audience. Perfect. And perfect. You had a lot of fans. Yeah, a lot of fans. Noisy audience today. Yeah, no, but it was good. It was funny to play here. Well played. And looking forward for tomorrow morning. And we are maybe your biggest fans. Of course, I love that. I love that. Thank you come Mike. From so long. Thank you, Mike. Två.
Ja, vi har fått i oss en bra frukost på hotellet och vi är tillbaka på arenan för att kolla in barnens idol. Vad heter han? Yangas. Yangas, ja, spelar semifinal tillsammans med Daniel Bindahl och de möter alltså Victor Stjern och Gonzalo Rubio. Det blir väl en bra match, Theo? Ja, jag är den. Har du drömt om Yangas i natt, eller? Jag tittar på den. Nej, nej. Har du drömt om Yangas i natt? Va? Ja. Det är strax matchstart och spelarna är redo, tror jag. Nu är det strax dags för match då. Är du redo eller? Ja. Nej, se mig. Ja. Vem är det? Jasta. Värmer han upp? Ja. Och där har vi Victor Stjern och Gonzalo Rubio. Ja, Jasta. Besked i andra set. 6-0, 6-0, 6-0. Yangas vinner andra set med 6-0. Är det bra gjort eller? Mm. Han är riktigt bra. Mm. Vad tycker du om matchen hittills då? Jag. Visst är han duktig alltså? Ja. Han blev lika arg som du är just nu. Mm. Väntar ni på där? Janna. Va? Tror ni att han ska komma till? Va? Jag vill vara på banan nu. Nej. Va? Jag får inte. Då kan jag hur var jag. Toma. Oh, say thank you. For your shower and for your school. Hello. Theodore, say thank you, young guys. Toma. How was it? Good? Yeah. We suffer. Vad har ni fått? Jag har fått av Janda. Och vad har du fått till? En andlu. Ett annat tajt som är pittidål. Ja. Jag är så
Jag hittar min kompis igen. Han måste ta en bild på den här kärnan. Laddar in för finalen. Ja, som fan. Alltså, det blir bra det här. Ja, riktigt bra padel. Det blir bra. Och kusinerna där borta. Ja, det blev en bra kamp. Det blev en bra fight. Det blev en väldigt bra fight. Som jag trodde faktiskt. Ja. Så det var kul. Det var synd att det gick till 3 set. Det hade jag bettat. Pablo står upp bra ändå. Ja, gud ja. Det är tungt. Alltså, det är svårt det här. Du vet, returnera på Simons backhand. Ja, så precis. Får man den där man inte vill ha den alltså. Nej, så är det. Det är jobbigt. Nej, det blir en bra avslutning på den här dagen sen. Ja. Ja, då har man en semi nu och sen så lite final. Jajamensan. Bra match, Pablo. Tack. Vad var det jag sa? Vamos. Sa vi inte? Grundfinal. Vi sa ju grundfinal. Det blir bra det här. Det blir bra det här. Kör hårt. Tack. Good luck, Mr. Selingo. Thank you. Kör åt. Kör åt nu, Danne. Det blir sån här mellanläge, va? Ja, men efter att man gillar läget. Ja. Det är en ny match imorgon, 9:30 i Madrid. Nej, det fan är nu på flighten. Nummer 2, välkommen Simon Vasquez!
Är ni redo för final eller? Va? Är ni redo för finalen? Finalen i Eurofinans är avgjord. Vi såg alltså Yangas och Vindal förlora mot Simon Vasquez och Agustin Silingo. Och ja, man kan säga att det var Vindal som vek ner sig i den finalen. Det blev lite väl många missar och då vinner man inga paddelmatcher. Så brukar det se ut på alla nivåer. Och med våran besvikelse i bagaget så tog vi en omväg hem. Vi hamnade i Falkenberg och ska äta på Lilla Napoli. Otroligt omtalat, så lite upp till bevis också hur det smakar. Yes! Vi väntar på fler pizzor alltså. Ja, jag vill börja. Vänta, älskling. Vänta.